När jag var 17-18 år så fick jag hjälpa min morsas bror på ett plåtslageri. Så att jag fick följa med honom upp. Vi började bryta och bända i plåtar och skulle byta ut dem och sätta dit nya. Och det var rätt spännande. Man fick ha lina på sig då. Det fanns ingen ställning vad jag kommer ihåg. Just det första där. Att det var så speciellt att jobba uppe på tak, att vara själv och se till att det inte läckte in vatten. Att det liksom funkade för resten av de som skulle bo där eller de andra som jobbade där. Att det, man hade ett jävla ansvar. Det var jävligt spännande tyckte jag. Det var där det började faktiskt. Jag börjar i verkstaden när jag tillverkar de här plåtarna som jag ska ha. Jag måste måtta upp rännan först och främst. Jag måste räkna ut åt vilket håll den ska rinna, hur mycket jag ska klippa bort för att plåtarna ska falla ner. Eftersom jag håller på i Stockholm så har vi också rätt mycket tak. De lutar åt olika håll. Det sitter takkupor och då är runda takkupor ibland. Det kan vara välvningar och sånt. Det är väl bra om man kan lite geometri eller är intresserad av att förstå varför en slät plåt, när man rundar den helt plötsligt, pekar åt ett annat håll än vad man tänkt från början till exempel. Fördelarna är ju naturligtvis att det är oerhört skapande. Det finns polare till mig som kan fråga: du, jag behöver en tröskel till exempel. Skulle du kunna göra en tröskel? Ja visst, jag kan göra hela dörren om du vill. Alltså. I plåt. Jag kan lägga in olika plåtar. Om du vill så kan vi smida och värma och se vad som händer. Det finns en gammal grej och det är att man oljebränner plåt. Man tar en vanlig järnplåt, oljebränner och får en jättehäftig yta. Och den kan man ha i design till exempel, i kök, i vardagsrum. Man kan göra plåtar som sticker ut från väggen en bit där man hänger en tavla på. Va? Så man kan hålla på lite om man vill och leka med materialet. Det finns en yrkessjukdom i det här knäget med att vara plåtis. Och det är att man går ju med huvudet uppåt. Man tittar uppåt hela tiden när man går på stan. Så går man och visar, där har farsan varit och gjort. Kolla på den där. Kolla på den där falsen eller se böjningen, se hörnan, vad snyggt det är. Det är en sjukdom som vi har alltså.